Jag har provat på det där nu och bott borta och ligga ute lite på jobb. Men det är ju, ja, det är hemma man vill bo och verka. Jag startade mitt företag då 2017 med en skogsmaskin. Och sen rullar på så några månader. Ja, nästan ett år då, kan man säga. Och sen var det en maskin till och två anställda. Och sen gick det ett tag till och bytte ut min nuvarande maskin då. Och anställde ytterligare en. Så vi var fyra då. Men i dagsläget är vi fyra plus mig då. Så att vi är totalt fem. Det har blivit bra driv i byn liksom sista 10-15 åren, kan man säga. Alla vill mycket och ja, vill bara hjälpa till själv också så gott man kan och hinner. Så att man provar och gör så gott man kan. Mina framtidsvisioner idag det är att fortsätta ha bolaget kvar liksom på den nivån vi ligger nu. Kanske växa lite grann, men annars är det bara göra det så tryggt som möjligt för alla som jobbar här.